Okej, så här kommer tre stycken videor. Vi börjar med den första då, där vi ska lära oss lite koncept som handlar. Just i den här videon fokuserar vi på if-satser, villkor i programmering. Jag startar ett nytt kalkylblad från min Google Drive och vi ska in och programmera här. Vi ska skriva en funktion som testar om ett givet tal, det talet man matar in, är ett heltal. Tools, Script Editor. Och den här funktionen tänker jag kalla isInteger. Funktionsnamn skriver man ofta på engelska i de flesta programmeringsspråk. Man får ju kalla dem vad man vill i princip. Men de flesta, eller standarden brukar vara att köra på engelska. Vissa programmeringsspråk, till exempel Python, så kör man gärna på svenska för att det fokuserar mycket på att ha det så lättläst som möjligt. Men här kör vi engelska. Is integer. Jag kan också säga att att man skriver ihop på det här viset, inget mellanslag och inget understreck heller, är rätt så vanligt i många programmeringsspråk, men ibland så skriver man, vissa så skriver man så här istället. Det är olika bara skrivstandarder. Allt är tillåtet, allting fungerar. En funktion is integer som ska testa om ett inmatat värde är ett heltal eller inte. Vad ska vi kalla det här värdet då? Vi kan kalla det för V kanske. Number kan vi kalla det för. Varför inte använda ett helt ord för att göra det tydligare? Då vill vi testa. Den första grejen här då, när vi ska skriva det här programmet, är att fundera hur ska vi avgöra om det här talet är ett heltal? Jag tänker, det finns massa sätt att göra på och erfarna programmerare gör så här chop chop klart. Men jag tänker så här, vi testar att avrunda talet och sen så kollar vi om talet vi hade från början är lika mycket som det avrundade talet. I så fall så har vi ett heltal. Fine. Då är nästa steg, hur avrundar vi tal? Och då är det bra att veta att det programspråk som vi använder heter JavaScript, för då går man ut på nätet och söker. JavaScript rounding numbers. Så får man ett svar här som inte var det. Jo, inte det som jag trodde. Vi börjar ha en masklass i det här. Kom igen. Oj, vad det här blir mycket här. Jag tog första träffen för att det är fiffigt. Här står det om man avrundar. Man skriver math, stort M, punkt round som avrundar någonting. Okej. Och nu kommer det som är mest spännande, eller en av de sakerna som är mest spännande i den här övningen. Vi använder if. Det gör en villkorsutvärdering och sen så kommer programmet antingen köra en grej eller en annan grej beroende på hur det här villkoret utvärderas. If, och sen sätter man parentes i de flesta språk för att utvärdera det som står inom parentesen. If, number, och sen så skriver man dubbla lika med tecken. Är lika med math, här får vi hjälp, punkt round, yes. Vi kan säga random, kanske vi ska använda på någon gång. Round om talet är lika med det avrundade talet, då ska någonting hända. Och här sätter vi in måsvingar. Vi har sett måsvingar innan som börjar och slutar en funktion. Nu sätter vi måsvingar som börjar och slutar ett villkor eller någonting som ska köras om ett villkor är uppfyllt. Här skriver jag return och sen skriver jag true. Jätteintressant sak som returneras här. Det återkommer jag till. Och sen så skriva else. Om det här inte är sant, om det här avrundade talet inte är lika med det avrundade talet, så tar vi måsvingar igen. Return false. Spara. Spara är viktigt. Och kommentarer är också viktiga. True if the argument is an integer. Otherwise false. Okay, så det här berättar vad den här funktionen gör med en kommentar på engelska. Varför skrev jag på engelska? Det gjorde jag inte förut. Varför inte? Okej, så vi tar in ett tal här. Vi kör en if-sats.
kollar, avgör någonting och kollar då om någonting är sant eller inte, så kommer det ena eller andra hända. Om talet är lika med det avrundade talet så kör vi det som står innan första måsvingarna här. Return true. True är ett värde. Det här är inte ett variabelnamn, utan det är ett värde, precis som 0 och 14 och andra grejer i programspråk. Man kan jämföra true med 1 och false med 0 om man vill. Det är ganska värdefulla jämförelser, men det är faktiskt lite andra värden än 0 och 1. Så om det här är ett heltal så returnerar vi true, else. Det betyder om det här inte är uppfyllt så gör vi någonting annat. I det här fallet returnerar false. Då ska vi testa det här. Sparar, så går vi hit. Lika med is in. Varför testar vi? Jo, för att vi vill kolla om saker funkar. Alltid, alltid. Och gör det ofta så att man märker tidigt när saker går sönder. Is integer 25. Loading, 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 loading. Man kan tycka att datorn borde vara lite snabbare än så här på att testa om 25 är ett heltal. True! Fantastiskt. Lika med is integer 25,1. Skriver en punkt. False säger den nu. Nu har den läst in hela den här funktionen, liksom behandlat hela vår kod. Så då går det snabbare. All right. Vi har tittat på villkor, jätteviktiga saker. Vi har tittat på att sådana här villkor har måsvingar som liksom ger kodblock inuti kodblock. Jätteviktigt koncept. I lite mer komplexa program så kan det finnas ett antal sådana här nästlade grejer i varandra, kanske fem nivåer med kodblock inuti varandra. True och false är så kallade boolska värden. Det är precis som 15 och 29 värden i ett programspråk som man kan skicka vidare. Vi har sett att man kan googla hur man så här, till exempel avrundar ett värde, ett tal i det här fallet. Och vad kan man mer säga då? Det är väl typ det. Man kan tänka så här, att det är lite onödigt att skriva else här. För att den här funktionen, om talet är lika med det avrundade talet, det vill säga det är ett heltal, så returnerar den true och sen avslutar den exekveringen. Sen har den liksom avslutat den här funktionen och kommer aldrig komma ner hit. Så man skulle kunna göra så här, ta bort den här else-satsen. Trycker jag shift tab för att backa det här. Om det är ett heltal, returnerar true. Annars, eller så här, om det inte är ett heltal, då kommer den hoppa vidare hit. Då returnerar den false. Vi behöver inte liksom kolla om det här inte är sant, för att det finns bara de två fallen. Och programmet avslutas här om det skulle vara sånt. Det här är en sån här läsbarhetsgrej som man kan diskutera. Just nu behåller jag det så här för jag tycker att det är lättare att läsa, och just nu så fokuserar vi nog mycket mer på att det ska vara lätt att förstå kod än att det ska vara fiffigt skriven. Så gör vi så här. Det är det. Vi ses i nästa video. Där ska vi titta på någonting som är ett superviktigt koncept. Vi har hört det tidigare, det handlar om att återanvända grejer. Vi ses där. Hej!